بسم الله الرحمن الرحيم. إضاف يسكن في السطحون ومن شيك ليستا هو بحتي مسجد و يبي البوبا كفر فشتا يبي لكني يتسير دون فيرا إيجن سكوبنا أمتنسا كاركتر ريالي هيت أوك ريسبكتفول ألي هيت ما فيرا بيلاتني يفكم فروغة بسلوتة يعني بوبا كيبوديا يا إلياس عند مورونن سو باكنا بي دو بي سين سبيسيال دوا نما باكنا بيت نونغنا بي بما بيكين دوا دي يا يونس الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. دين سبيسيال دوا فما لاسة لما بوقنا ودي ما سكي فش يوس كبرتي في أبرفل فر ما بيتاك الله فلنا دي سوبيا ومونا som sagt de till och med dör i sömnen. Så därför måste vi tacka Allah som han talar för att vi lever. Okay? För att han ger oss en till dag. Okay? Han ger oss en till dag i livet att leva. Ja? Och för att dagen ska bli bättre. Om du kanske går till skolan och då du bråkar med någon. Och sen den, eller någon annan bråkar. Och så det händer att du inte går in i problemet. Alltså, du... Så på många olika sätt hjälper denna dåan oss. Som jag sa först för att tacka Allah. Och för andra för att få lycka i framtiden. I den dagen till exempel. Andra är på hälsa på dina föräldrar. Som vi sagt, först kommer Allah som att tala. Ursäkta, lyssna. Först kommer Allah som att tala. Andra kommer föräldrarna. Så... Först har vi tackat Allah som har talat, nästa är hit på föräldrarna. Att hälsa på föräldrarna är en av de viktigaste sakerna och man vill hälsa först. Att hälsa först på föräldrarna är viktigt för att man vill visa en bra relation med föräldrarna först. Och att man vill, och Allah som har talat ger också belöning. Och efter det, du har sovit, så du måste bädda din egen säng. Okay. De som har blivit stora, de gör det. Och det är en vanlig sak, man ska göra det. För att man inte vill lämna jobb till sina föräldrar sen. Okay? Och man vill ha sitt hem fint, prydligt. Nästa, man går och tvättar sig, eller gör vudu. Renlighet och lukt. Så man vill tvätta sig för vi ska komma till masjid. Man vill ha vudu. Så man vill helst göra hemma. Vet ni varför? Är det varför? Om man gör hemma och om man kommer till mesjid, ja, man får extra belöning. Tack. Först, man får extra belöning. Andra, det tar mer tid att göra här. Om man kommer hit direkt, du börjar läsa Koran. Så man använder sin tid på ett korrekt sätt och som Adil sa, man får belöning. Och lukt är också viktigt för att det är en del av renligheten att man ska ha den. För du vill inte passera någon som luktar äckligt. Alltså, man vill inte stå framför den. Därför, alltid ha en bra lukt. Okej? Okay? Speciellt när man äter lök. Då det finns en känslig lukt som påverkar många. Och därför vill vi att vi ska ha en bra lukt. Ja, Marwan, vill du säga något? Man ska inte lukta illa. Så, kan vi ta frågorna på slutet om det är okej? Okay? Ja. Okej. Okay. Sen ska vi hitta på oss fina och sunna kläder. Så sunna kläder är det här. Jonas har sunna kläder, Sheikh har sunna kläder. Den här typen av sunna kläder är viktigt när man kommer till masjid. Först, att det är sunna. Och andra, man får belöning. Extra belöning. Så om du läser Koran med sunna kläder, du får belöning. Samma sak med mössa. Ungefär alla, mashallah, har mössa. Och tjejer också. Det är därför vi ska alltid ha fina och sunna kläder. Och om många säger kanske det är kallt på vintern och det är kallt att man inte kan komma. Jo, men det finns, man kan sätta på sig andra kläder över. Men det finns lösningar på det. Så tänk inte att det är kallt.
Det finns lösningar. Och sen, glöm inte, vi måste äta frukost. Och speciellt med familjen. För det första, det visar bra relation mellan familjerna och under familjen. Och sånt att man, när man äter frukost så får man energi. Energi att läsa Koran, att be, att göra salat. Att man kan tänka på något, okej? Okay? Hallå, lyssna. Att man kan tänka på saker. Därför är det viktigt att äta frukost. Kanske många tänker, oj, jag orkar inte, oj, jag vill inte äta idag. Nej, ät en så, ät, drick, gör någonting. Så du får energi. Elias, jag var under morgonen. Backa tillbaks. Vägen till masjid. När vi lämnar hemmet, vi ska lämna hemmet med rätt fot samt med dua. Vilken är rätt fot? Kan du berätta? Ja, vilken fot Elias? Det blir inte vänster. Det är vänster fot. Jag ska berätta för er för vänster. Vad gör vi bra saker med? Vi gör med höger hand. Vi hälsar. Vi äter mat med höger hand. Så allt det här görs med höger hand. Och när det är vänster så gör man med dåliga saker. Alltså att till exempel, du kommer in i det finns en skillnad mellan hemmet och ute. Så om vi ser hemmet, det är fint, det är prydligt, det är rent. Allt ser normalt och fint ut. Men när du kommer ut, då är det olika. Det kan vara smutsigt, det kan vara överallt smutsigt. Därför man vill att man kommer ut med vänster fot. Så allt är det sunna. Men ändå, lämna foten med vänster fot. Okay? Och sen med dua. Lämna tidigare. När man ska lämna tidigare för att gå. Man får belöning för varje steg man tar. När du lämnar hemmet. Många kanske bor här i närheten. Eller en station härifrån. Så man vill helst gå. För att varje steg du tar. Du kommer ju till masjid. Du är på väg till masjid. Så varje steg du tar. En belöning. Och det, speciellt om du har sina kläder. Och du har andra saker på dig. Då blir det plus hela tiden. Därför man vill helst gå till masjid. Annars tar man bil eller tåg och tackar Allah för färden. Så man ska alltid tacka Allah för färden. Och det finns också en speciell dua för den. Man ska alltid tacka Allah subhanahu wa ta'ala. För att man... Allah subhanahu wa ta'ala ger dig varje dag. Han ger dig möjligheter att leva. Han ger dig möjligheter att läsa Koran. Och vi ska tacka honom för allt. Att vi är muslimer. För att vi har tagit den rätta vägen. Därför. Och sen på väg in till masjid använder vi rätt fot. Rätt fot. Samt rätt dua för att gå in i masjid. Så det finns en speciell dua. Ni kanske har läst den förut. Kan någon den? Kan jag passa? Bismillah. Wassalatu. Wassalamu. Så det är då för att man går in i masjid. Och som jag sa till er, bra saker, så vi kommer in i masjid. Då vi använder, vilken fot? Alla sitter tillsammans, vilken fot? Bra. Elias, nästa. Inne i masjid. Man kommer in i masjid och hälsar på dem man träffar. Oj, sheikh stod där. Jag säger, assalamu alaikum. Och det är viktigt. Och man ska speciellt säga det först. Okej? Okay? Man kommer in i stora salen. Vi kan säga det här i stora salen. Och säger, assalamu alaikum. Till alla högt. Okej? Okay? Parentes högt. För att det är viktigt. Man vill inte ha en dålig personlighet och dålig relation med andra. Jag sa frågor på slutet, om det är okej? Okay? Och sen tar vi av oss ytterkläder. Lyssna. Vi tar av oss ytterkläderna och sätter på din mössa. Så man sätter på sig den här mössan. Och tjejer har speciella. Och det här är viktigt. För att när man kommer in i masjid så visar man första respekt för Allahs hus. Och för andra. Man får belöningar. Så det här är viktigt med mössan.
Sen yaman tahiyyatul masjid, som ett foreka. Och det här är för att man gör till masjid. För att man har kommit in i Allahs hus. Att man... och det är en sunna, så. Att man kommer in i masjid och gör två stycken direkt. Sen tar vi vår koran och sitter i saf. Där vi läser för oss själva. Eller till en sheikh. Det ska stå sheikh här, det har kommit bakom bilden. Men det ska stå sheikh. Och det här är viktigt. För att vi måste ha, som det står överallt, att det ska vara tystnad. Det ska vara en bra och lugn miljö. Där man kan läsa i lugn och ro. Och inte påverka någon annan. Eller någon annan. Ja? Som ni ser, många... Backa bak, Emmy. Backa bak. Som ni ser, de här läser Koran. För de vill lära sig någon. De hjälper varandra. Så man kan alltid fråga en vän. Inte bara sheikh, någon vän. Som man känner. Oj, vad är det här? Kan du hjälpa mig? Kan du lyssna på det här? Okej? Okay? För det här är en bra strategi, att man hjälper varandra. Man kommer mycket långt. Ja? In i masjid. När du har läst, ska du träna på din nya läxa. Om du behöver hjälp, ska du fråga. Du vet, många här har korta läxor, eller att många har långa läxor. Därför, om ni kommer hit, ni får mer hjälp. Sheikh är här. Jag är här, andra personer är här. Ni kan få mer hjälp. Och det är, ni använder er tid på ett rätt sätt. Och inte börja prata och springa runt och göra andra saker. Och sen ska man sitta på sin plats och vara tyst. Eller och läsa. Och det här är viktigt. Spring inte runt och stör inte andra. Det är också viktigt. För att det påverkar miljön. Om man vill gå på toa eller dricka, fråga först. För att man blir orolig. Sheikh. Han sitter här, han har inte koll på alla. Därför vill han veta. Oj, ska han gå på toa? Okej, han går på toa. Så att det blir inte konstigt. Alltså, många går ut samtidigt. Att han blir orolig. Och sen ska man använda tiden på rätt sätt. Att läsa Koran, att ge salat, att ge tesi, att göra olika saker. Och på ett rätt sätt. När man använder tiden på rätt sätt, det är då man organiserar sitt liv. Man organiserar till exempel på morgonen, det här ska hända. Eftermiddagen, förmiddagen, det här ska hända. Om allt separeras och organiseras, det då... För det första orsaken är man blir stressad. Många idag blir stressade. Oj, jag måste hinna med det här. Jag måste läsa Koran. Oj, jag måste springa, jag måste gå till träning. Det här blir stress. Om man organiserar, okej. På morgonen... Skolan, efter middagen läs Koran, sen ska på träning. Om man organiserar och använder tiden på rätt sätt, allt kommer gå enkelt. Och med Allah, okej? Okay? Man ska alltid ha hjälp från Allah och inte från någon annan. På olika sätt, till exempel att när man har en lång Koranläxa, man säger, oj, det här är långt. Vad ska jag göra? Jag kan inte läsa det här. Då man ska alltid be om Allah som fälla. Oj, Allah hjälp mig. Och Allah fixa så att jag kan läsa det här. Man ska alltid be om Allah. Förstår ni? Förstår du? Bra. Nästa. Under salah. Under salah. Idag till exempel. Vi ska göra salah. Så jag vill att ni ska komma ihåg det här. Man ska sitta i saf och vänta på azan. Och vara tysta, okej? Okay? Eller man kan prata med varandra, varför inte? Men på en låg nivå. Lyssna på azan och repetera efter han. Så när en person gör azan, ska vi repetera. Så om en person säger Allahu Akbar, Allahu Akbar. Vad svarar vi? Så ni ser. Och sen gör vi en viss mängd salah. Det kan bero. Som idag, vi har fyra räkningar först. Okej? Okay? Och det här är sunna, okej? Okay? Vi måste göra det här. Och sen ska vi sitta kvar och vänta på platserna och inte störa andra. För andra har inte blivit klara än. Okej? Okay? Det här har hänt varje gång ungefär. Jag ser. Varje gång när vi blir klara på salah, vi börjar prata. Och det här stör andra. Okej? Okay? Det här stör andra. Ni kanske inte blir störda, men det påverkar mycket andra.
Och det är, när man pratar med varandra, då det, när man springer ut kommer börja hända. Att man går runt och, oj, jag ska sitta med honom, jag ska prata med honom. Det här leder till orsaker. Man ska följa salat därefter, när chef står där, och inte prata och göra andra saker. Hör ni? Man ska följa salat på ett rätt sätt. Man ska följa. Man vet till Allah, man står framför Allah. Okej? Okay? Förstår ni? Och sen efter salat gör man dua och tasbih. Alltså, när jag ser mycket, det är inte bara att man ställer sig upp och går. Det här, man ska vänta, man ska tacka Allah subhanahu wa ta'ala. Och Allah, tack för att du har ledit mig till den rätta vägen. Och Allah, tack för att du gjort det här för mig. Och Allah, tack för att jag har fått såna här kläder. Och Allah, tack för att jag har händer, jag har fötter, jag har allt. Okej? Okay? Allt det här, jag är dua. Och när man är dua, man får det man vill. Till exempel, och Allah, hjälp mig, jag vill få det här. Och Allah, hjälp mig, jag vill lyckas på det här provet. Eller på något. Hör du, Ibrahim? Tack. Fortsätt. Så här till exempel. En person är dua. Ja? Efter salat, har du läst får du lämna. Det är vanligt. Har du inte läst, läs för sig. Och det här är mer regler. Och för att läsa Koran och det är regler här i masjid för oss. Och sen ska man läsa för sig. Lämna snabbt utan att säga någon. Okej? Okay? Att inte störa. För att jag ser ibland det är fullt här i korridoren. Det är fullt med personer. Att de pratar med varandra och det stör. Ljudet kommer in i det här rummet. Och det stör andra som ber. Och därför ska vi lämna snabbt utan att ställa någon. Använda rätt fot för att lämna masjid. Så vilken fot är det nu? Ja. Bra. För att det, vi kommer ut från masjid. Och jag glömde att skriva, men vi ska också läsa. Oj, det står den. Vi ska läsa. Dua. Vem kan läsa den här duan? Och när man går ut. När man går ut från masjid. Ja, är det samma som henne? Inte samma som henne, men en till. Det är ungefär samma som att man går in i masjid. Ungefär lika. Ja? Läs efter. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatik. Det här är dua för att man lämnar masjid. Och det är viktigt att läsa den. Okej? Man vill skydda Allahs hus. Okej? Och sen, man går hem. Ja? Jag vill att innan ni lämnar, alltså att ni tittar på den här. Det är på engelska står det, recharge your iman, read Quran. Så, det betyder iman, det betyder tron. Tron på att på islam. Tron på att Allah, profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam finns. Okej? Okay? Och att fylla på. Telefoner, mobiler behöver laddas. Det behövs elektricitet. Men för att ladda iman, vår iman, det behövs? Koran. Okej? Okay? Det är viktigt. Och det är vad vi gör för att komma hit. Varje lördag sen när vi kommer hit, då det händer. Det är då det fylls på. Förladdas. Okej? Okay? Förstår ni? Så vi ska alltid försöka hålla den på topp. 100%. Så att, hur ska vi göra för att hålla den på 100% då? Idris? För att läsa sin plan. Hur ska vi göra? För att hålla den på 100%. Man ska läsa Koran och följa de här reglerna som du har sagt. Man ska följa till exempel. Man läser ungefär varje dag Koran, lite. De som ligger på Alif, Ba, Ta, Sa. Kanske lätt repetera varje dag. Fem ord. Ni håller det till uppe, okej? Okay? Och den salat, allt annat.
Det fyller på. Ja, min. Om man gör bra saker som Allah har sagt att vi ska göra, då så alltså din iman, det laddas. Exakt. Mycket bra. Så jag vill att ni kommer ihåg det här, att man fyller på batteriet med Koran. Och det är viktigt. Ja, Ines. Jazakallahu khairan. Tack för din ansträngning och frågor och kommentarer. Det var jättebra prestation. Tack, bara för att du fick. Nästa. Vi ser nu. Ja. Ja, det var bra. Bara för att du fick. Ja. Det var jättebra prestation. Vad var det som var bra? Allt. Tack, bara för att du fick. Jemi? Jättebra prestation. Bra. Ja. Är det några frågor nu? Sällan är något som inte ni förstod eller vill tillägga något? Ja? Jag tänkte på det här när man kommer in och man ska hälsa på det här. Det kan ju finnas några som fortfarande ber. Kan det inte störa dem? Det stör dem faktiskt. Det är en bra fråga också. Men det stör och då är det vissa skäl. Därför kan man, om det inte är så många till exempel, kan man gå och hälsa på de personerna. Enkelt. Eller så säger man inte det så högt. Man har en låg volym, kan man säga. Och säger det till just de personerna som sitter där. Ja, Amin? Om man hälsar på alla och kanske det är någon som är tahit al-majid och sen det störs. Vad kommer hända med den personen om det kanske är fel? Om det är fel så ska man be till Allah och säga åh, Allah förlåt mig efter salat. Och ja, man ska be för förlåtelse för han gjorde ett fel. Eller så bereder han om. Men annars, om det är någon som ber, om det är till exempel en person, då man ska också helst säga assalam lite. Man ska säga det när man kommer in. För att det finns änglar här, det finns olika, det finns änglar här och man ska säga Allah finns. Exakt, så man ska säga assalam ändå. Och sen om den personen blir klar kan man gå och säga assalam alaikum till gästen. Det är rätt bra. Ja, vill någon säga något mer? Ingen mer? Dra en gång. Finns det inget mer? Nej, det är slut. Ja. Barakallahu fik.